tyska ton i det sista försöket. Nu ligger det på 1,89. Jag får ändå en känsla av att Caddy har formen. Sen ska man få det att stämma också, men det finns någonting där som borde tyda på att det finns längder som är betydligt längre än de 6,50 som man har gjort hittills. Träffar inte plankan alls där, långt bakom den och inget vidare hopp den här gången heller. Det känns som hon har haft ett riktigt bra hopp, men då var hon lämnade hon hela plankan till godo. Det kunde nog varit ett hopp som var 6,65, 6 plus, har gjort sin klart bästa säsong hittills. Caddy Sagnia har alltså fått klartecken till VM trots att hon inte har klarat kvalgränsen. Svårt att hitta plankan där. Ja. Avbryter det där hoppet. Han bestämde i sista sekund att vända på längdhoppet. Det skulle egentligen gått åt andra hållet, men för att man skulle få vind i ryggen och förhoppningsvis lite bättre resultat så hoppar man i medvind, och det tror jag de flesta tycker är skönt. Det var bättre, absolut. Malin Malmbrandt hade 6,28 i sitt hopp alldeles nyss. Ja, 6,50. Bra det känslan var. Vi såg kanske inte riktigt plankan där från vår vinkel, men att hon hade en bit kvar. Att det finns marginaler där. Lyckan över och dags för ledaren i längd, Caddy Sagnia. Tredje försöket, 6,50 fick hon på i förra. Inte bättre så plankträff, men sämre hopp skulle jag vilja sammanfatta det där hoppet med. Här satte hon ändå plankträffen, men får inte ut hoppet som ni kan se där i landningen. För 6,45. Det här ska de fixa, så att lite missnöjd är jag faktiskt med det genrepet från höjdhoppstjejerna. Nu då, Caddy Sagnia, det känns som du ändå har någonting. Ja då, det är ett bättre hopp i alla fall. Kanske inte någon ökning, men hon är där runt de där 6,40-6,50 där hon har varit ett par hopp.